Hallå ni! Välkomna till en liten prata om juridikinriktningen på Växjö Katedralskolas ekonomiprogram. Om ni inte känner mig så heter jag Daniel Högvall och är en av lärarna i just juridik. Jag undervisar också i kriminologi. Jag ska prata lite grann om vad som utmärker juridikinriktningen. Och jag kommer göra det lite grann med utgångspunkt i ett antal teman som jag tänkte att jag skulle inleda med att visa för er lite grann här. Juridik är, och det här jobbar vi redan med i årskurs 1. Det kan jag säga då, om ni inte vet om det, så läser ju alla i årskurs 1 både ekonomi och juridik. Och så får man testa på båda inriktningarna hos oss på Katedralskolan. Och sen så inför årskurs 2 så gör man sitt inriktningsval. Vill jag fördjupa mig mer i ekonomi? Eller vill jag fördjupa mig mer i juridik? Om man då väljer att fördjupa sig mer i juridik så får man såklart mycket olika saker. Det jag pratar om här, det är det som är de juridiska kurserna. Det vill säga, jag säger inte att det här är en heltäckande bild av allt ni får på juridikinriktningen, såklart. I årskurs 1, som jag sa, så jobbar vi med lite grunder i det som vi kallar för juridisk problemlösning. Juridik är en metod för att lösa problem, juridiska problem. Och sådana juridiska problem finns överallt runt omkring oss. Och det fina med att lära sig juridisk problemlösning, det är att det är liksom en och samma metod oberoende av vilken nivå vi befinner oss på. Så det vi gör i årskurs 1 är lite grundnivå. Och så bygger vi vidare på det de andra åren. Och det är samma metod som man jobbar med på universitet och högskola, och det är samma metod som man jobbar med om man är yrkesverksam jurist senare i livet. Så det blir liksom juridik på riktigt. Och läser man då juridikinriktningen så blir det ju mycket mer juridik på riktigt, om man säger så. Sen blir det ju mycket olika rättsområden ska jag prata om, men vi kommer se att vi har ett tema som går igenom alla 3 åren som är brott och straff. Och det är någonting som vi vet brukar engagera ganska mycket och som vi brukar tycka är ganska spännande. Och sen har vi också ett väldigt medvetet fokus på att utveckla era vetenskapliga färdigheter och ert vetenskapliga förhållningssätt. Delvis för att ni ska bli grymma på det där inför gymnasiearbetet, men framför allt för att det här är en studieförberedande utbildning och ni ska vara redo för universitet och högskola efter att ha pluggat hos oss. Så är det med det. Om vi då går in på det här med metoden, som är ett av de här temana som vi liksom fokuserar mycket på under alla 3 åren på inriktningen då. Så är det som jag sa att grundnivån gör vi i privatjuridikkursen i årskurs 1. Privatjuridik är ju en kurs som handlar om väldigt vardagsnära juridiska problem, där vi jobbar med juridisk problemlösning på en grundnivå. I årskurs 2 så jobbar vi vidare med den juridiska metoden och det blir då någon form av fördjupning. Ni blir bättre, det blir lite svårare, men eftersom ni samtidigt får mängdträning på samma metod så blir ju ni hela tiden bättre, vilket gör att ni kommer känna att ni hänger med i metodutvecklingen, i nivån kan man säga. Affärsjuridik handlar om affärsjuridiska problem. Så om privatjuridiken är väldigt vardagsnära så kan man säga att affärsjuridiken är väldigt nära affärslivet eller företagandet. Tillsammans bildar de här 2 kurserna en ganska bra bild av egentligen hur brett ämnet juridik är, även om det kompletteras lite grann i årskurs 3 sen också. En mängd olika spännande rättsområden som vi får följa här. I årskurs 3 så har vi vår spets då. Och det är då, kan man säga, så långt vi kommer med juridisk problemlösning, juridisk metod på gymnasienivå. Och det är faktiskt ganska långt. Vi tycker att vi är ganska stolta över det vi gör. Eller vi är väldigt stolta över det vi gör såklart. Och vi är väldigt stolta över det som ni elever brukar prestera hos oss också. Ja, så att när jag säger spets här så menar jag såklart att det är den högsta nivån. Men eftersom som sagt vad ni har tränat på samma metod i alla 3 åren så blir ju ni successivt bättre på det också. Så även om nivån blir svårare och vi kanske jobbar ännu mer liksom på riktigt, riktigt så som det ser ut när man pluggar på nästa steg sen universitet och högskola,
så tror vi, och av erfarenhet så vet vi nog också att ni brukar känna er ganska i fas med den här metodutvecklingen. Gymnasiearbetet är också då någonting som man gör inom det juridiska ämnet, och det blir också en del i den här juridiska metod. Både träningen såklart, för det är fortfarande träning, men det blir också någon form av avrunda och visa hur långt man har kommit i sin juridiska problemlösningsförmåga. Som jag sa så är det liksom, det är jättemånga olika spännande rättsområden i de här. Här var det väldigt vardagsnära juridiska problem. Här är det lite mer affärsfokus, företagsfokus. Här är det mycket samhällsfokus. Kommer prata om att det är en del brott och straff här också, straffrätt alltså. Men här är också till exempel konstitutionell rätt, grundlagsrätten, grundlagarna. Och vi har mycket fokus på begreppet demokrati för att förstå liksom, hur kan vi se att våra svenska grundlagar garanterar någon form av demokrati. Vi diskuterar väldigt mycket frågor här som var går gränsen för demokratier egentligen? Och hur mycket begränsningar av demokratiska fri och rättigheter kan vi tåla innan vi inte kan kalla oss för en demokrati längre? Vi diskuterar till exempel gränsdragningar mellan rätten till det fria ordet, yttrandefriheten, och hets mot folkgrupp eller förtal eller sådana saker. Så en väldigt ett brett spektra av olika rättsområden. Men ett sådant här gemensamt tema för alla 3 åren, det blir brott och straff. Även om det är då långt ifrån är allt vi gör, så är det ett tema som går igenom hela vägen. I årskurs 1 så jobbar vi med grundläggande straffrätt. Sen får vi släppa det för att gå vidare liksom in på andra rättsområden. Men vi kommer tillbaks till det här med brott och straff redan i årskurs 2. Lite grann i affärsjuridiken faktiskt, när vi pratar om brott och straff i affärslivet. Men väldigt mycket när vi läser kursen kriminologi, eller kriminologi för jurister som den heter hos oss, för att den är specialdesignad för just er som läser inriktning juridik. Kriminologi är det vetenskapliga studiet av brottslighet. Vi tar oss alltså an brottslighet på ett väldigt seriöst sätt, skulle man säga så här. Vi diskuterar supermycket spännande frågor, men vi gör det hela tiden med någon slags bas i vetenskapen. Så att vi försöker gå ifrån det här att vi har en allmän magkänsla för hur saker och ting ligger till att vi faktiskt försöker se, ja men vad finns det för vetenskapliga belägg? Vad finns det för teorier? Och vad finns det för stöd i olika typer av forskning och så där, kring det som vi har vår magkänsla till? Vi diskuterar orsaker till brottslighet. Vi tittar lite grann på vad det finns för vetenskap bakom det såklart. Vi tittar på hur samhället borde och faktiskt också reagerar på brottslighet. Mycket fokus där på det här med påföljder, straff och andra påföljder. Hur tycker vi att man borde reagera när någon begår ett visst brott? Och hur kan man teoretiskt fundera lite grann kring det där. Man kan diskutera liksom, ja men, man kan diskutera dödsstraffet, kan man gå på magkänsla, men man kan också diskutera dödsstraff eller fängelse eller villkorlig dom eller vad vi vill ur ett mer vetenskapligt, ett teoretiskt perspektiv. Och det försöker vi göra här hela tiden, så att man kan säga att ni får en god förutsättning att diskutera på ett nyanserat och bra sätt. En av vår tids kanske viktigaste politiska frågor är ju det här med brott och straff. Vi tränar väldigt mycket på den här vetenskapligheten här. Och det är medvetet valt för att vi vill att ni ska klara gymnasiearbetet på ett bra sätt, men framför allt för att ni ska komma vidare till universitet och högskola efter att ha pluggat hos oss. Eller ut i livet i alla fall med en vetenskaplighet med er, vetenskapligt förhållningssätt och vetenskapliga färdigheter. Jätteviktigt, så vi tränar på olika metoder, vi tränar på att jobba med det vetenskapliga problemlösandet på olika sätt. Och sen har vi även när det gäller brott och straff och vetenskaplighet vår spets i årskurs 3 i kurserna, Rätten och samhället och gymnasiearbetet. Om vi tar brott och straff, så sa jag att det är bara en del av det vi gör i Rätten och samhället. Rätten och samhället består av 4 rättsområden. Det är straffrätt, det är processrätt, internationell rätt och sen så är det då det som jag sa, konstitutionell rätt. Men straffrätten återkommer ju här och det blir
vår spets. Så här långt kommer vi på gymnasienivå. Liksom så. Och det är faktiskt ganska bra bit på vägen av att täcka in stora delar av straffrätten faktiskt. Gymnasiearbetet, om vi tar brott och straffrättsperspektivet så kan man säga att där kan man ju välja att skriva om lite olika saker. Men många tycker faktiskt att det är ganska spännande att fortsätta med det här med brott och straff och då är det många som väljer att göra sitt gymnasiearbete också inom straffrätten faktiskt. Och när det kommer till vetenskapligheten så är ju det här vår slutprodukt av allt vi har tränat på i ert vetenskapliga förhållningssätt och era vetenskapliga färdigheter. Så är det med den här inriktningen som vi är fantastiskt stolta över att kunna erbjuda till er. Hör av er om ni har några funderingar, hörni. Ha det gott. Hej.